Är du klart alla mylta grejer eller? Vi kör mylta. 3, 2, 1, 4. Nej, jag är klar med mylta, men du är inte. Jag vet faktiskt inte. Nej, jag tror inte. Du kan ju knappast bara haft en till. Jag tror jag har sagt typ 4-5. Mycket möjligt. Vart hoppar du? Förresten, du hoppar vanliga. Ja. Gäller nog baila. Bailar du? Nej, alltså från... Oj, 1, 2, 3, 4 gäng kanske. Ja, jag bailar från dinern. Ja, shit, det var en som gick på den där. Ja. Du, jag åker över här, ja. Det är tre husen bredvid honom. Yes, jag går in i huset bredvid. Jag tror att det kan ha varit någon där också, inte säkert. Nu kör vi. Här är ett shotgun. Jag har en energy drink till dig, om du överlever. Så jag hittar en shotgun. Vi går på taket, kolla så att det inte är någon där. Kan du gömma det där uppe så kommer jag med energy drink. Vänta, jag hittar. Oh, nice. 4. 3, 2, 1. Jag vill leva ett länge så är en kart idag också. Nice. Fuck, jag skulle bara skjuta på reaktion. Han är uppe på ditt tak. Så missar han seriöst. Vad klantigt. Oh, vänta, crossbow. Han gick, han har gått ner därifrån. Vem som sköt nu? Tog han. Han är på mellanvåningen där. Jag kommer inte dö. Jag klarar mig. Fick du en granat på dig? Japp. Och han springer under dig. Då kör jag på det här. Han är kvar under det, jag ser foten. Sköt mot foten alltså. Är du som står och skjuter? Nej, inte nu. Sköt emot. Jag håller den här vinkeln som du brukar hålla. Ja. Alltså han har inte gått in framsidan. Nej. Oj, vad tycker du att jag ska sköta på den här vinkeln? Han under, är knockad. Om du hoppar över där. Kör vi. Oh, han hade mycket grejer. Jag står och kollar lite fortfarande. Hans kompis kommer. Men det var hans kompis. Han kommer nu. Så. Jag fortsätter att hålla koll. Men det där var de två som jag knockade. Såg ut som samma. Hade han ingen jämn den ena? Nej. Nej, då var det de där jag knockade. Det är någon som rushar mig. Tror jag. Kolla. Tycker jag steg. Då borde du kanske gå över till din sida. Jag hörde steg, men jag vet inte när. Eller så går jag upp i mitt hus igen, det kan jag också göra. Det sitter utomhus, ja. Mm. Åh, någon som smäller en ruta. Ja, hon kastar in en granat till mig. Hörde du? Nej, det missar jag. Men nu får man en liten aning om vart de kanske är. Eftersom att jag hörde en ruta. Ja, men han kastade in den bredvid mig. Ja, men den smällde utanför. Han är i huset tvärs över dig. Åh, ena ruschen. Nej, men fan. Han går in nu. Yes. En till kommer. Blodan. De båda är uppe. Blodan. De letar efter dig allt vad de kan.
Öppnar du dörren nu kan du få dem. Jag knockar gärna. Okej, vänta då. Snyggt! Vilken jävla teamwork. Där var den killen. Var det mot dig han sköt? Nej, det var jag som sköt. Jaha. Vänta, jag med där, ja. Gjort. Åh, vad ledsen ska vara. Åh, vad ledsen ska vara. Jag väntade tills det var så här, att han krep och så slutade krypa. Vad är jag så jävla så? Ah, men skojar du. Fuck, jag kanske körde när jag... Ja, det låter som att de går mot mig. Det är fler som kommer mot mig också. En bra runda. Jag ska hämnas va? De håller på att nejda mig nu. Ja, de äldre mig. Vänta, YOLO, YOLO. Kom här nu. Håll ut! Du får skynda dig. De är nedanför mig, hör jag. Tog du in alltså? Du ska vara jävligt snabb om du finner resa det här. Då. Oh, en shotgun. Jag lägger mig ner. Bakom dig. Jag gick ut med armen. Snyggt. Men vänta, var redo på en till? Nej, han instadog ju. Han har meds. Ja, men... Du hör stegen under va? Ja, jag vet. Okej, samma pås igen. Nice. Jävla slakt! hade de någon meds eller? Ja, vänta här. Jag ska kolla vad resten var. Åh, jag hade slut på skott, men jag såg till att använda mitt näst sista skott till att avsluta den där duden. För jag tänkte om han kryper in. Kryper han in, då måste vi pusha. Ja, precis. För vi kan, han kommer ju inte förbi ändå. Åh, en hjälm. Jag har inte loot. Sniper! Jag har inte loot. Ja, just det. Min kar ligger där borta. Jag tror vacken jag kastade. Ta lite ny med mig. Shotgunen, den har levererat idag. Vad fan gjort det? Jag fick ju 2 shotgun kills jaga. Oh, det var det. Ja. Här ligger en låda. Vad fan dödar den här då, snubben? Jag vet inte. Det måste ha varit dem. Ja, det var säkert jag.